här är nyheter från VK på 100 sekunder. Idag visades en så kallad alkobom upp i Umeå. En automatisk nykterhetskontroll där trafikanterna får blåsa i ett munstycke för att kunna passera en vägbom. I Stockholm finns redan en sån kontroll och tanken är nu att likadana inom kort ska placeras ut på flera håll i landet. Linnea Brännström i Umeå var bara 14 år när hon drabbades av näthat och hot. Det handlade om ett flertal dödshot och massor av sexistiska och rasistiska kommentarer. Hon polisanmälde aldrig, men nu uppmanar hon andra som drabbas att inte låta de som hatar gå fria. Mitt råd är att dokumentera allt hat man blir utsatt för. Det kan vara jätteläskigt och svårt att göra en polisanmälan, men i alla fall att dokumentera det så att man har det sparat om man då skulle vilja göra en polisanmälan. Många drömmer nog om en egen walk-in closet. Therese Hallin i Umeå gjorde verklighet av sin dröm. I inslaget får du hänga med in i garderoben där allting har sin plats. Roger och Ann-Sofie blev förälskade i bilen, en MG Midget, när de såg den på Blocket och de slog till. Men bilen är i minsta laget. Roger, som är 1,87 lång, har fått utveckla en specialteknik för att ta sig in i den. Till sist, hetast just nu, det är superblodmånen. På måndag morgon händer det. För första gången på 33 år inträffar de här två fenomenen samtidigt. Det är supermåne och månförmörkelse. Men den som vill se det måste vara uppe rejält tidigt. Mer om det kan du läsa på vk.se och där hittar du också längre inslag om det jag har tagit upp i VK100 här idag. Ha en riktigt trevlig löningshelg. Vi ses!